Thank you.
15,6 efter och så har det då på 10 minuter.
insulta, è quello. Ett antal tillfällen då Subaru, så att det finns en mix av förare som bilarna, de låter ju inte alls på samma sätt.
stemmer det da? Nei, vi må jo få med oss et dalje da. Alle biler. Be nice.